Ja, men hej på er och en glad påsk får jag önska er alla. Det är ju lördag idag, påskafton, 30 mars 2024. Här sitter jag och inväntar dagen. Ska iväg till puben sen och se Allsvensk premiär, Norrköping Malmö FF. Det ska inte bli tråkigt kan jag säga. Hela gänget är där så jag brukar ha fantastiskt roligt med dem. Malmö FF ska ju vinna guld i år igen säger de och Svenska cupen. Finalen är ju den 1 maj. I Malmö, vi vann lottningen för en gångs skull och de flyttar den från 9 maj tror jag det var. Eurovision Song Contest hålls ju här i Malmö på Malmö Arena och då blir det liv i luckan för att Israel är med och allt det där. Jag tycker inte om när man blandar in musik och sport och idrott i krig och annat. Det är fel form utav sanktioner tycker jag i alla fall. Tennisspelarna Rublev och Medvedev får spela tennis men fotboll, hockey och bandy de får inte lira för att då är det ju landskamper så här va. Men det är det egentligen i tennis med, för de spelar ju mot spelare från andra delar av världen. Så jag tycker det är konstigt faktiskt. Men hur som helst, det ska bli en trevlig dag. Men det är inte det jag ska prata om. Jag ska prata om att här, om en stund, nu idag, lördag, påskafton, så kommer det en ny intervju, eller vi kan väl kalla det ett snack bara, med allas vår Vanheden, Ulf Brunnberg. Ni som såg reprisen häromdagen vet att jag intervjuade honom på Lidingö för ett år sedan, långfredagen. Det är alltså ett år och en dag sedan kan man tänka sig. Men det var den 7 april, om jag minns rätt. Det är lite tokigt det där med att det ändras varje år. Jag vet inte hur många som kan hur mycket som helst om påsken, men egentligen är det ju skärtorsdagen, tror jag det, som är Herrens kvällsmåltid, så att säga. Jesus hade ju en sista måltid med sina lärjungar och det var den 14 Nisan, har jag lärt mig, enligt den grekiska kalendern. Och då sa han till sina lärjungar att man skulle göra det han gjorde till åminnelse av honom och hans död och uppståndelse på den tredje dagen. Sen ändrar vi det hit och dit. Det har ju med påsken och judarna och Messias och sen vad det blev med kristendomen och så vidare. De tycker lite olika, judarna och de kristna, men det finns många som tycker lika också. Jesus var ju jude till exempel. Men nog om det nu. Ni får äta hur mycket ägg ni vill för mig. Här kommer då som sagt ett, ja det börjar lite sakta sådär för att Ulf var inte van vid Zoom, han hade nog inte gjort det förut och han hade lite mörkt ljus tyckte vi och han hade sitt datorljud så ni får ursäkta att mitt ljud hörs lite bättre. Jag kunde inte gå in och redigera upp hans ljud för det hade tagit för många dagar höll jag på att säga för att det är så svårt när man pratar in i munnen på varandra och svarar och frågar och så vidare så jag har fått sitta och pilla med det alldeles för länge. Jag försökte stabilisera ljudet något, men det är så att hans ljud hörs lite lägre än mitt. Men det får ni klara helt enkelt. Det viktiga är inte exakta volymen, det viktiga är vad som sägs. Det börjar med lite allmänt prat och sen kommer vi in på en hel del andra saker längre fram. Och det avslutas väldigt trevligt och angenämt tycker jag. Så ni som har sett den första snacket förra året, eller som sagt reprisen om dagen, håll till godo. Här kommer en aktuell intervju, eller som jag säger igen då, ett prat, ett snack kallar jag det hellre än intervju. För vi pratar mest om allt möjligt. Inspelat häromdagen bara och igen så önskar jag er alla en glad påsk, en härlig påskdag, en ännu finare annandag påsk och sen är det vår på riktigt. Peace, love and understanding. Ja, men då börjar jag helt enkelt med att säga hej Ulf och tack för att du ville vara med på min YouTube-kanal igen. Hej Tim! Ja, exakt. Hur har du haft det sen vi såg sist? Det är ju snart ett år sedan. Ja, åren går ju och fruktansvärd årstid. Alltså man skulle kunna säga att från november till och med idag, jag vet inte hur det blir imorgon, men det känns ju som man sitter i husarrest. Det är kallt ute, fuktigt, mörkt. Man får tända upp när man vaknar, man får tända upp tidigt på eftermiddagen. Så det är klart, det är lite deprimerande med det här mörkret och kylan. Men annars är det väl bra. Du har inte varit på någon resa under det här kalla halvåret? Nej du, jag har rest färdigt. Jag har kunnat ha med mig en spypåse som jag åker till Arlanda. Alltså. Ja, just det. Jag tycker det är för bökigt. Packa ner och packa upp och kontroller. Nej, då har du bättre hemma då? Ja, det förstår jag, det förstår jag. Okej, jag tänkte gå in lite grann på där vi var förra året och sen komma fram till kanske lite roligare saker efter ett tag då. Men jag tänkte börja med att fråga,
Nu har det ju gått då ett år. Vi träffades ju på långfredagen faktiskt. Ja, jag kommer ihåg det. Det var väl din födelsedag den gången tror jag. Var det 8 april? Nej, sjunde. Sjunde till och Nej, jag vet inte vilket datum. Jag fyller jag år, jag har ingen aning. med. Jag bryr mig inte. Jag tänker mer på att det var långfredagen kommit tidigare i år. Ja, det är nästa vecka. Ja, exakt. Och då därför jag tänkte att det här kunde vara ett litet årsjubileum för mig att få med dig till mitt 700 någonting drygt avsnitt. Så det ska bli Oj kul. då, oj då. Gratulerar. Ja, tack. Och då gratulerar jag dig istället, ja. Ja, precis. Det kan gå åt det hållet också. Det brukar gå bra. Ja. Anna hälsar förresten. Hon hade jättetrevligt där när vi var på Lidingö. Så det Ja, hälsa tillbaks. var trevligt. Jag tänkte då, med tanke på vad vi pratade om då, hur har det här året känts? Och då kan jag nästan gissa en del svar, men det gör ingenting. Jag ska få dem av dig ju. Nu har vi ju en ny regering sedan en viss tid tillbaka och de har ju då gjort en del saker, säger de, sedan du och jag träffades för ett år sedan. Och vi är tydligen med NATO nu och så här, så hur känns det här året? Har det gått som du trodde eller är du missnöjd eller nöjd med regeringen? Man kan väl säga så här att politikerföraktet, det har inte minskat. Utan det är väl snarare tvärtom. Jag tycker att det är hyckleri och det är inte några raka rör direkt. Och jag tycker att det tar sån jävla tid allting. Det enda som de lyckas med, det är ju lyckas med förmynderiet och höja skatter och hitta på nya skatter. Och i övrigt det här med NATO, det har ju varit kindergarten tycker jag alltså. Men vad jag inte begriper det är att hela 30 NATO-medlemmar inte reagerar på Turkiet och Ungerns invändningar på det viset. Man kan säga passar inte så gå ur NATO. Så har det nog jag tolkat det hela. Men det har ju varit segdragen förhandling för att komma med i NATO. Okej, då ska jag fråga så här då, med tanke på NATO då. Känner du att vi har något behov av att gå med i NATO, bortsett från det här med Ungern och Turkiet? Är det någonting du ville? Är du glad att vi är med i NATO? Eller behöver vi vara med i NATO med tanke på alla kostnader och så? Känner du? Med tanke på hur östsidan ser ut från våran sida sett så tror jag nog att det är väldigt bra att vi har lite mer skydd bakom oss än vårt egna dåliga försvar. Det hade vi ju aldrig klarat. Men det är ju ryssar, kineser och några andra som hotar oss. Så det är klart att det är bra att gå samman. Så man har någonting att komma med när de kommer att spygga alla över oss. Så Men jag är tycker nog det... att NATO det är väl bra att vi har gått med. Men gud vilken apparat innan vi kom med. Vi kunde gått med från början där. Ja, det är någonting som man i sådana fall kanske skulle ha gjort för länge sedan, kan jag tycka. Ja, det kan man väl säga. Men det är ju vissa konstiga pratmakare som menar på att vi ska inte ha gått med. Det var inte länge sedan som sossarna vägrade. Nu är de så inne, nu är de nästan mer för NATO än vad de någonsin har varit mot. Jag har ju varit lite tveksam, eller är fortfarande tveksam egentligen, och har många gånger varit emot för att jag har tyckt liksom att det är stora pengar för ingenting. Om ryssen inte ens kan ta hela Ukraina snabbt och lätt så tror inte jag att vi behöver oroa oss speciellt mycket. Men sen är det också som du säger, vi har ett litet och, vad ska vi säga, dåligt försvar. Och skulle det hända någonting framöver så är det ju som sagt, det är då det gäller att vara med i sådana fall. Ja, absolut. Men Och det är det. vi har inte chansen. Nej. Nej, jag vet inte riktigt. Det där är en svåra fråga. Men om vi tittar på Sverige då med de andra frågorna vi pratar om, du och jag med. Det är ju ännu mer nu med transgender och pride och mer med islamismen och det är mer med Ramadan och liksom var man än tittar och ser. Nu är det Höllvikenkyrkorna här nere i Falsterbo. Nu ska de ha arabisk musik i Svenska kyrkan. Ja, jag såg det. Och det är en mängd andra. De har sådana här skolväskor, det är kyrkan som har sådana här kriter och ritböcker för barnen som är då Pride. Man ska lära sig om transgender ända ner i 4-5-årsåldern. Det här blir bara värre och värre. Vad är det här för samhällshittepå? Jag tycker det är fruktansvärt. Frågar mig varje morgon när jag vaknar, vad är det för samhälle? Hur har det blivit så här?
Hur har det blivit? Jag måste säga att ibland känner jag mig äldre än min egen far. Han tyckte ju alltid att det var bättre förr. Nu går jag och säger samma sak. För det här har gått för långt. Mångkulturell och HBTQ, fan, det är ingenting som är så likt. Och var och varannan kommer ut i garderoben som jag inte begriper alls. Men jag får hålla mig lite grann till subjektiva åsikter här. Försöka vara något sån här objektiv, men man har ju sina egna funderingar. Ja, jag tycker bara liksom att det går så snabbt utför. Förändringar innan har jag inte varit emot, men jag tycker liksom bara att när det ska gå ner i barnålder och de pratar om att de ska äta hormonblockers och byta kön, och hur kan de... Byta kön, ja. Till att börja med. Och hur Jag kan det ens är få 90 finnas? år och jag vill byta kön. Hur 12-åringar som skulle byta kön. Nej, för fan. Ja, de diskuterar det långt ner i åldrarna i USA. 12 år var det tag, gränsen. Ja, det är helt otroligt. Jag tycker man ska vara 18 och sen ska det vara långa konsultationer med psykologer innan man gör sådana saker. I övrigt då, när vi tittar på Sverige och den här regeringen som vi har, jämför med sosseregeringen förr, nu har det gått lite tid. Och hur tycker du det går? Känner du någon skillnad eller är det bara precis samma sak allting? Skulle nog vilja se lite mer skillnad. Men det är ju bättre än att ha sossarna makten i alla fall, det kan jag ju säga. Så det kan jag erkänna villigt. Att någon jävla vänstermänniska, det kommer jag aldrig bli. Tror du Utan att det är någon förändring? Alltså, tror du SD kommer närmare och närmare makten? De är ju inte med i regeringen nu, men tror du att de kommer in i regeringen nästa år? Eller hoppas du på det? fan, jag kan ju bara sia om det. Jag kan inte säga någonting om det. Men jag tror att folk i allmänhet, till och med de icke-svenskfödda och invandrare, sympatiserar numera med SD på ett helt annat sätt än vad de gjorde för 10 år sedan. Så jag tror att det här håller på att svänga. Jag tror att folk är jävligt trötta på det här konventionella bakverket som partierna är faktiskt. Jag tror inte det här kommer att jag vet inte fan. Ingen aning. Jag har ingen aning. Jag kan ju sitta och önska mig, men det kan man ju göra i kyrkan. Men jag tänker också på att jag följer mycket, många YouTube-kanaler som står för fria och så att säga mindre partier då, som Alternativ för Sverige och knapptryckarna, sådana som vill förändra hela systemet, och de kallar de här 8 partierna för 8-klövern och vi måste bryta systemet. Men när man tittar på valet så fick de 0,1 och 0,2%. Det ser inte ut som att det finns tillräckligt många svenskar som har kraft att ta. Nej, det blir nog svårt skulle jag kunna säga. Utan det enda kontroversiella nu som händer i Sverige, det är ju att Sverigedemokraterna kommer upp på kartan och är ett parti att räkna med. Så det borde de andra tänka på lite mer om de vill vara kvar i regeringshänseende. Men ju mer skit de pratar om SD, ju större blir de ju. Ja, det är ju exakt samma sak som en viss herr Trump i USA. Ju mer Ja, de attackerar honom, desto ju större större blir blir hans siffror. det. Det är ju också patetiskt. Alltså, det är 2 80-åringar som ska bli presidenter för Amerikas Förenta Staterna. Har de inget bättre att komma med? Nej, de har ju inte det. Och det är det som är det tokiga liksom. Men folket vill ha Trump. Alltså den här sidan om man säger, de är ju trötta på det här med invandringen i USA. Nu är det 18 miljoner säger de olagliga invandrare och brotten i alla städer ökar ju. Jag vet inte hur mycket du hänger med i USA kanske, men om du gör det så där kan man ju också säga som vi gör i Sverige, fast ännu värre. Där har du ju San Francisco, Los Angeles, New York, folk varnas ju för att åka dit. Det är ju uteliggare och knark och brottslighet överallt. Det funkar inte på det sättet. Du kan inte ha öppna gränser. Vi svenskar måste ansöka om pass och ESTA och allt vad det heter. Men så släpper de in folk från södra gränsen i 10-20 miljoner. Det håller ju inte då. Det gör det inte, men jag ska inte åka dit. Så du behöver inte vara orolig.
Nej, okej, du ska inte åka dit heller, men okej, då tar vi Stockholm då. För det minns jag du sa sist, du var inte inne i stan så mycket heller, du tyckte det var ett jäkla helvete med trafiken. Har du varit inne i Stockholm någonting? Jag åker över bron om jag absolut behöver. Jag bor ju på Lidingö så jag måste åka över från Lidingö på bron. Åka in i tullarna. Och det är ju trängselavgifter och parkeringsböter. Och jag tror jag varit inne sen du och jag sågs 8-9 gånger. Och jag får parkeringsböter varenda gång. Och det finns ingenstans att parkera. Det är gågator och det är miljöpartister som håller på länsar stan på allt vad kommunikation heter. Det är butiker, det är affärer som får stänga, folk kommer inte till. Nej, för fan, jag vill inte in till stan. Jag sitter här ute. Jag kommer ingen vart. Ja, du sa ju det sist. Jag har några följdfrågor på det, men det ska vi ta om en stund. Okej, jag var ju uppe i Stockholm nu. Jag bodde på Malmen sist och åkte lite tunnelbana. Jag hade möte med Yvonne Ryding och hennes kosmetikaprodukter och annat på Ja. restaurang som du säkert känner till. Det tror jag. Grodan har du säkert varit på, va? Grodan på Grevgatan. Just det. Grev Turegatan eller vad den Grev heter. Turegatan. Ja. Ja, det är goda vänner till mig som äger. Ja, så där ser man. Vad hette den där grodan på franska? Le Grenoir, eller vad det hette? Det kan vara. Och Ja. det är ju bröderna Broström. Den äldsta brorsan Anders hade ju Berns. Och jag satt med i styrelsen på Berns. Och så fick ju Anders tyvärr cancer, gick och dog väldigt tidigt. Så att, men bröderna har jag lite kontakt med fortfarande. En av dem är ju landslagskock. Så det är ju, den där krogen har funnits länge. Det hette Bolaget en gång i tiden. Ja, jag fotade faktiskt på toaletten. Man har ju de här gamla fotona från 1895 och så var det en kvinna där som guidade mig runt och visade. Jag fick fota och filma lite till kanalen. Jag hade Stockholmsvänner här i Malmö som ville se det. Det var någonting med hästar och bull och grejer där förr i tiden. Ja, det är mycket möjligt att det var en bollbana där också. Ja, Det är det möjligt. var någonting med häst, någonting där på 1800-talet eller vad det var. Sten Holmqvist var en känd krogpersonlighet i Stockholm. Han drev ju där i många år. Då hette det Bolaget. Just det. Och sen gick ju bröderna Broström in och köpte den där krogen ihop med Biblos och Berns och alla möjliga ställen som de hade. Men idag heter det ju Grodan och det har hetat i många år som Grodan har funnits kvar. Hade han hand om Biblos också, stället? Var inte det Biblos på bibliotek har vi där. biblioteket? Där jobbade min exfru i baren i många år faktiskt. Ja, då vet du. Ja, det har jag varit. Det var ju roligt nu när jag var där med Yvonne Ryding och hennes kollegor. Jag har inte varit där på många år. Vi har jättegod lunch och jättefint allting. De har kontoret där i krokarna. Men då kom det ut ett gäng fransmän när vi skulle gå. Och då snackade de franska så, le, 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 le. Och så hör man den ena säga någonting. Och så sa han, grodan, le, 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 grodan. Och så de höll på att öva in där. Ja. Svenska liksom. Det var ju typiskt att man träffade fransmän där samtidigt också. Men med det skulle jag ju också säga någonting annat. Det var kaos i tunnelbanan, tiggare överallt. Det var, alltså, det kändes hemskt på något sätt. Och så kom jag upp till Medborgarplatsen, fullständigt kaos, ganska sent, skulle till Kvarnen och träffa vänner. Och där då nästa morgon, då har du ju fredagsbönerna, jättemoskén där uppe, det ser ut. Ja. Det är Medborgarplatsen, ja. Det är ju liksom riktigt så här, som man känner att man är i Bagdad nästan. När det Ja, det är precis vad det är. tusentals människor som går ner för trappan när de är klara. Jag blev helt chockad. Det är ju Ja, du så. begriper att man inte åker över bron, va? Ja, det förstår jag då i det läget. Jag tänkte mer om du hade favoritställen eller, och då kommer jag kanske in på nästa fråga då. Teatrar och så. Du har inget jobb på gång? Du är inte på gång på någon teater eller någon film och tv eller? Nej, jag har förfrågningar skituppdrag som jag tyvärr inte vill göra. Men annars är det ganska lugnt på den fronten, det kan jag säga. Men jag vet ju fler. Så fort man kommer upp i åren så blir man ju inte särskilt aktuell till några större produktioner direkt. Men de nya produktionerna, jag följer inte dem heller för jag tycker inte att det är någonting jag vill se. Så jag är ju ganska glad att jag sitter där jag sitter. Okej. Ja, nej, jag kommer ihåg du sa någonting förra året där just om det. Det var inte, och det, vilket jag tycker är märkligt för att jag tycker man borde ha en viss, vad ska vi säga,
inte respekt bara kanske, men ändå att man bjuder in till olika saker, eliten som du ändå tillhör och har tillhört i alla fall, och gör produktioner och grejer som kan kännas vettiga. Det leder mig till nästa fråga här. Jag har ju inte kollat om han lever ens en gång, men det tror jag nog att han gör. Björn Gustafsson, hur är det med han? Han börjar bli till åren kan man säga. Ja du, jag vet inte om ni följde, ni som tittar och du, Guldbaggegalan, filmgalan. Där fick han ett specialpris för sina tjänster. Och jag blev ju väldigt glad för det och jag ville naturligtvis ha möjligheten att ringa och prata med Björn och gratulera för att de har uppmärksammat vilket komiskt geni den karln är. Men jag fick inte tag i honom. Det var ett helvete att få tag i honom. Jag ringde Filminstitutet. Konstigt, jag har jobbat. Nu är bilden borta igen. Ja, men det syns här när jag spelar in, så Ja, det. bra. Men jag fick tag i honom till slut och det var ett älskvärt möte kan jag säga. Han är 84 år idag men han vill ju inte jobba heller. Och det är kanske knepigt om man är 84 år. Ja, okej, okay. 84. Jag har skrivit fel här. Jag trodde han var lite äldre. Jag tyckte han var född. Att han är 84, jag ska inte svära på det men jag har för mig att han är 84, 85 kanske. Jag googlar på honom för jag ville se lite grann. Och har jag inte skrivit helt fel så är han född 34 då. Fyller han 90 i november, vet du. Åh herregud. Ja, det har jag missat några år i så fall. Ja, det är inte Nej, undra för jag på. minns du pratade så väl om honom sist när jag frågade dig vilka favoriter du har haft under åren. Och han var ju absolut den som du mest nämnde för mig och Anna då, att du var glad över att ha jobbat med. Ja, fy fan. Det har varit, med Björn har det varit en fröjd i alla år. Och vi satt och pratade, vi kom på att vi har ju jobbat ihop i 35-40 år. Nästan varje år utav de 40. Det är tv-serier, det är på teatern, Stadsteatern, Folkan. Vi har hållit ihop hela tiden. Och jag saknar honom. Det är nästan svårt att tänka sig att jobba utan honom. Har du andra favoriter som är i livet om man säger? Jag vet du nämnde Gösta Ekman, men jag tänker på under de här åren, inte bara Jönssonligan utan på Sjukan där och många andra grejer du varit med på. Och Ja, alltså de stora drakarna, de är ju borta. Och nätverket som jag har haft är ju väldigt uttunnat. Men jag kan ju säga en som jag tycker är oerhört undervärderad och att man inte kan få för sig att använda honom mer, det är ju Dan Ekborg. just det. Som jag tycker är det någonting han är bra på så är det att stå på scen. Allt annat är han kanske inte så bra på, men det förvånar mig. För jag ser nya tv-serier, jag ser nya rollbesättningar. Folk utan karisma, folk utan... De har ingen bättre repliken och... Det är Dan Ekborg. Vad använder man inte honom mer för? Jag kanske ska försöka kontakta honom för en intervju. Jag träffar honom ibland på Bullen i Malmö, två krögare där han är ibland. Men nu var det faktiskt ett tag sedan jag såg han där. Men jag Ja, vet att han känner. han har ju sina barn där nere i Malmö, så det är väl där. Men jag vet att han ska jobba på Arlövrevyn efter nyår och då är det ju närmre. Ja, då är det ganska enkelt att hitta dit. Jag är inte långt därifrån ju. Nej. Revin efter nyår. Efter bio, ja. Han heter väl Kent Nilsson, han som har producerat den här. Okej. Så att då kan man ju se Dan i alla fall. Du är ingen biomänniska. Du går inte på bio så här och ser till exempel nu Ja. filmen om Bob Marley och så där och. Nej men snälla du, jag har ju streamingkanal. Jag har ju bio hemma. Okej. Men har du sett den senaste Bob Marley-filmen? Var du fan till Bob Marley? Gillar du reggae? Nej, jag var ingen fan till Bob Marley. Däremot var jag fan till annan musik som jag tycker är mycket bättre och det är Frank Sinatra, Dean Martin, Sammy Davis, Gregory Porter, James Ingram, Michael McDonald. Men jävla
Nej, det är jag inte. Jag är ingen fan Det av där honom. var ju bra gubbar att räkna upp. De brukar jag ju flera stycken ta med på mina spellistor till olika Ja, ställen och annars. snälla du, det är ju världsproffs. Alltså det finns så många mycket bättre. Plus att en del 60-talsmusik är roligt att höra på. Brian Wilson, Beach Boys, deras ballader och deras, inte de där jävla poplåtarna de har gjort, Surf Surf USA, och de har gjort så mycket annat som är fantastiskt. Brian Wilson. Och han blev ju änkeman nu och är ju senildement vad jag förstår till 100%. Men ja, det är ju sådana gubbar jag lyssnar på och tycker det är roligt. Och det är ju det bästa med Spotify, för att det har man ju mycket glädje av. Ja, där kan du precis välja vad du vill i stort sett. Söker någon artist eller känner någon eller Nils Dahl eller vad du vill. Då får man ju lyssna lite och bli nostalgisk. Men tittar du ibland på gamla filmer och sånt och jämför med nytt, eller har du tappat Nej, intresset för filmer? det är som är bara, alltså jag sparar inte på minnen, vet du. Det är inte min grej. Det är inte min grej. Jag har ingen lust att sitta och fälla tårar över förr i tiden. Jag är bara glad att jag kom ifrån skiten och har klarat mig. Och det blir bara värre och värre, så att det är bra som det är. Men du nämnde någonting, du hade haft något problem med något, men du är väl frisk nu sedan en tid tillbaka i alla fall, eller? Ja, det hoppas jag. Det är klart att det finns ju skavanker på både det ena och andra sätt. Så jag har ingen lust att sitta och rapa om här nu, men du ser ju, du har ju bild på mig, du ser att jag kommer upp ur sängen på morgonen i alla fall och lever ett ganska inrutat liv, disciplinerat. Jag använder ju inte sprit. Jag har ett gift, och det är cigaretterna. Men i övrigt har jag ingen som helst. Men vänta nu här, med vadå sprit? Du har väl druckit upp whisken du fick av mig i alla fall? Självklart! Självklart. Det var ingen dålig whisky. Nej, den hoppas jag du blev nöjd med. Den var Ja, ju... det kan man säga att jag blev. Men du dricker den ytterst sällan, eller dricker du Nej, stort? men alltså det är inte så att den flaskan jag fick av dig, att den går åt på en gång. Nej, Utan nej. den står ju här, jag tror den stod i ett kvartal. Nej, men jag Och menar, du tar en... då är det ju så att jag har ju vänner också. Och då kan jag bjuda dem på några centiliter där, och de tyckte att den var fantastisk. Ja, det är kul. Det var bra att det blev som det blev. Ja, det var Det tacksamt. var jättetrevligt även på att komma till Ropsten. Vi gick ju upp fel håll där. Fel håll, ja. För där kom jag till Hjorthagen och det var där jag spelade med Djurgården i min ungdom. Så det var ju ändå kul att se det. Klantarsel. Men nu är det ju bara Malmö FF som vinner, så jag är glad att bo i Malmö när det gäller sporten. Ja, precis. Följer du någonting, fotboll eller bandy eller något? Nej, Inte det nej. heller? Nej. Men jag tittar mycket på offshore-lopp i staterna. Havslopp, alltså med stora kärror som gör en 100-110 knop. Speedway följer jag något sånär. Men i övrigt så är det ingenting. Inte bilar och så, Formel 1 och grejer. Ah, fan, jag tycker Formel 1 är för enformigt för mig. Och det är inte tillräckligt mycket gladiatorspel heller, för min del. De åker runt och runt. Sen gäller det att vara teknisk. Det är klart, självklart. Men det är inte min grej. Men speedway tycker jag är kul, och offshore-lopp med båt tycker jag också är kul. Men då ska man ju vara miljardär för att köra det. Det kostar ju skjorta. Ja, En exakt. sport som kostar skjorta. MMA tycker jag är lite kul. Inte trav då, galopp och sånt där på Solvalla och grejer. Nej, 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 det är ingenting för mig. Det... MMA vet du vad det är, va? Ja, men det är väl fighting, va? Ja, just det. Och Jag kollar UFC lite grann, men jag vet inte. UFC, där har du också. Det kollar jag också lite grann ibland, men det räcker att man ser två matcher så tycker man nästan att det blir för mycket. Då Ja, jag slår tycker han fel, för mig va? är det... Nu ska ju Mike Tyson upp i ringen, för han är 58 år. Han ska upp mot en 20-åring, säger de. Ja, visst, det är mycket intressant. Jag undrar om de här 20 åren. Nej, jag vet inte.
Det måste väl vara något jippo. Han är väl inte proffsboxare den där 20-åringen om jag förstår det rätt. Ja, men Mike Tyson, pengarna är ju slut. Ja, han kan nog tänka sig gå upp mot vem som helst ett par miljoner dollar nu. Ja, det får han ju. Det är Mm. klart. Det kan man Ja, ju det inte ha en är smäll för. sponsorpengarna, precis. Det är stora, det är helt otroliga pengar faktiskt. Ja. Hur är det med dit du tog oss då på den här japanska restaurangen på Lidingö? Har du några andra favoriter? Håller du dig där i krokarna eller åker du till andra restauranger utanför, på andra sidan bron så att säga någon gång? Nej. Jag är på en restaurang som heter Fyren på Lidingö, som Pico Troberg startade för en jävla massa år sedan. Och som Urban Sandar och Erik Lallerstedt och en jävla massa bra kockar har haft fingrarna med i. Där äter jag lunch och där går jag. Och går jag ut med min dotter till exempel så brukar vi gå på lite udda ställen. Äta indiskt eller ja, du vet. Ja, Jag det var får inte. indiskt vi var på, ja. Det Just det. var på indiskt och Just det, jag King sa Kong. fel. Ja. Ja, utan jag går så här hål i väggen, ställer mig med bra mat och sen är jag inte behov av att träffa folk. Utan jag tycker det är nästan jobbigt att åka in till Lidingö centrum numera. Jag har svårt med stora folksamlingar. Jag har inte förstått, alltså jag kan inte hur stort Lidingö är, men det finns alltså Det är ett 45 000 invånare. Och det är ju som en hel liten stad alltså. Ja, det är en egen kommun och allting. Det är en stad, Lidingö stad. Så då finns en hel del ställen där förstår jag då ju. Ja, det gör det ju. Alltså. Men jag bor ju helt ut från allting. Jag bor ju på ett ställe där det inte finns någonting. Jo, jag har ju sett det stället faktiskt, men det var ju inte klokt när du berättade det här. Det kan du ta en repris för jag har fått ganska många nya prenumeranter sen sist. Du berättade att du blev ninjabombad och nallebjörnbombad. Kan du inte ta och berätta om det lite snabbt? Nej, det var ju feministdebatten som pågick. Och där jag uttalade mig om att jag inte förstod vad problemet var. Därför att jag har ju respekt för oavsett det är kvinnor eller män, det spelar ju ingen roll. Och jag sa väl någonting där, jag vet. De uppfattade att jag var kvinnofientlig. Så de drog iväg med ett plan ovanför det här och bombarderade Reviken, som det heter där jag bor, med nallar som de hade märkt med Kvinnor kan. Och vid ett annat tillfälle så blev jag bombad med ninjastjärnor. Och ninjastjärnor, det är ju symbolen för ninjastjärna använde ju japanarna för att kasta sönder halspulsådern på folk med. Ja, exakt. Så att det men jag menar, jag blir inte attackerad så jävla mycket, men jag blir kapad på sociala medier och ibland mest positiva människor som hör av sig på ett eller annat sätt. Och jag är jävligt noga med att hålla kontakt med folk som tycker att det är positivt. Och mig, det måste man ju säga, då blir jag väldigt smickrad. Så att jag försöker hålla kontakt med de som vill, men det får inte vara, du vet, man kan bli uppvaktad på olika sätt. Och på jävligt många dåliga sätt också. Men Jordan Peterson vet vem det är, va? Nej. En jättekänd psykolog från Kanada. Han har ju en av de största poddarna på YouTube och annat. Han har ju en dotter som hade väldiga autonoma problem och tål ingen kost. Hon har gått över till sina carnivore diet och äter bara kött och grejer. Han pratar mycket om det. Men han var hos Skavlan för några år sedan och då var ju hon rödtoppan där från Nacka. Vad heter hon? Centerpartistledaren för Annie Anna Lind, Lööf. Annie Lööf. Och då säger han, Jordan Peterson, att
Du förstör Sveriges barn, sa han till henne och Skavlan blev helt nervös och hon blev helt nervös. Vad menar du? Jo, men du har inte begripit det här. Små pojkar ska inte ha hopprep, rosa kläder och dockor. De ska ha blå boll, en blå boll och, eller blåa kläder, en fotboll och bilar. Om inte mannen är stark och blir maskulin, ni förstör maskuliniteten. Det blir fjoller som inte kan ta hand om sina barn och fruar och samhället och så vidare. Och de blev helt förtvivlade. Men det ska inte vara lika värde, sa hon. Jag har inte sagt att den ska vara lika värde. Jag har sagt att ni ska inte göra pojkar till flickor. Hör du inte vad jag säger? Det var ett jävla liv där, vet du. Ja, men det var väl beundransvärt att han sa det då. Det är inte många som vågar det. Nej, det går inte att vara svensk och säga det. Det går inte. Det räcker att jag säger att jag sympatiserar med vad han säger, så kommer jag bli bombad. Det var så sent som för några veckor sedan, så var det några som frågade mig om kungahuset. Jag vet inte om du har följt eller sett det. Nej, inte riktigt. Nej. Ja, då menade jag att jag tycker att det är en jävla operettad tro. Kungahuset, ja, det är maskerad. Jag begriper inte hur de står ut och att de är självaktning, inte abdikera. Och vilket liv det är. Ja, där har du mig i ett nötskal i alla fall. Och det är Var det så jag på får det. radio eller var det i tidningarna eller vad var det någonstans? Tidningen. Det Okej. börjar med Svensk Damtidning. Och sen fortsatte det med en massa andra medier. Ja, men det kommer jag ihåg du berättat. Du är ju rätt frispråkig och då får man ju en... Det blir smäll på käften, ja. Ja, ja men det tål du. Men Ja. jag tänkte så här att det här var jättetrevligt. Jag kommer att fixa till och här och lägga ut det på min kanal framåt påsk då. Kanske till och med lägger ut förra året som en repris om alla vill. Och det är ju så att min kollega då, Yvonne Ryding, hennes nya kollega då, som har kontoret där vid, vad heter det, Grodan som jag nämnde, Ja. hon är faktiskt på Lidingö och vi kommer att ha en del möten där framöver. Så vem vet, jag kanske slår dig en signal och frågar om du vill mötas på firan en kväll och så får du visa mig det stället. Ja, en kväll, det är lunchöppet mest. Ja, Sen är det. det en bistro som du kan handla delikatesser på. Men du menar att Yvonne bor på Lidingö? Nej, Yvonne Ryding bor i Eskilstuna och har en Ja. lägenhet på Söder. Men hennes kollega Lucy som hon jobbar med nu, hon bor på Lidingö och cyklar till kontoret på Riddargatan varje dag. Okej. Alltså, jag träffar dig gärna, men då måste du ha någon mening med det. För att sitta och kallprata, det är jag inte så mycket för det nu mer. Jag ska säkert komma på något intressant så att du vill ses helt enkelt. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, men tack för idag. Det var jätteschysst att du ställde upp och det är alltid Ja. kul att höra dig på andra ställen och också här. Ja, Jättekul. du är en så trevlig person, man kan inte låta bli. Titta, där ser du ju redan. Då har du ju redan bjudit in mig till firren, för fan. Ja. Men vill du käka lunch en dag och du är på Lidingö så ring då. Absolut. Ja, det Jag kan vara kul, tänker jag. är nästan där varje dag. All right. Ja, då kanske man ser det bara man går dit då. Ja, risken finns. Okay. Ja, men tack så jättemycket. Det var fantastiskt. Tack själv. Och det var ju underligt att jag kunde ställa upp med datan här. Det har jag aldrig försökt ens. Nej, men Jag vet. då vet ju jag det. Om det händer något speciellt någon gång eller om ett år till nästa påsk, kanske vi ses här igen. Det vet man aldrig. Tack för idag. Och tack för idag och trevlig påsk. Detsamma, detsamma. Hej, hej. Hej, hej.